Hej Susie! Hej Rickard! Kul att vara här. Ja, väldigt roligt. Ja. Yes, det har alltså blivit dags för ett nytt vinnarlotteri i vår Kom till skott-tävling som vi arrangerade i Skyttesportappen den 9 maj till 5 juni. Och totalt så deltog 119 skyttar från 42 föreningar och det rapporterades in under den här perioden 87 619 skott. En applåd för det! Mycket bra jobbat! Och vi har ju som vanligt ett saftigt prisbord här med... ja, här grejer. Har ställt upp det snyggt och prydligt som vanligt, Susie. Ja, som vanligt. Och det stora prestigefyllda priset är ju förstås ammunitionen från Lapua. 2000 stycken 22-kalibrig ammunition som tillfaller 3 stycken lyckliga föreningar här. Då, och de lotterna har vi här. Ja. Sen har vi lite... individuella priser, lite smått och gott från prisbordet här med profilprodukter och även priser från Scandinavian Safe som vi ska berätta lite mer om en stund. Och sen har vi då vårt pris för lerduveskyttar där man kan vinna ett presentkort på 250 stycken hagelpatroner från Superstar Cartridge. Och vi lottar ut 3 stycken såna här. Och det var faktiskt inte så många som rapporterade in lerduaktivitet, så att det är ganska stor chans att ta hem ett presentkort här. Där av den lilla. Precis. Ja. Nej, men jag tycker väl att vi dundrar igång nu när vi har klarat av formaliteterna. Yes. Och vi börjar med den här lilla naggande goda. Kan vi Alex sätta på trumvirven igen, tror du? Jag fixar. Kör vi. Första presentkortet här då, från Superstar. Översta lotten. Ja, jag tror faktiskt att hon vann i fjol också. Så får ytterligare en gång ett presentkort hemskickat. Ann-Charlotte Söderberg från Uppsala Jaktskytteklubb. Gratulerar! Du får 250 hagelpatroner att träna med i sommar igen. Härligt! Det lönar sig att vara med i Kom till skott. Se där! Tar vi nästa då? Tar vi i botten. Jag håller upp den här. Nu kör på här. Och på den läser vi Ann-Karin Persson från Kristianstad Jaktskytteklubb. Gratulerar! Kommer hagelpatroner, 250 stycken från Superstar. Och så har vi den sista här då, lyckliga vinnaren. Sista lotten. Hon får lite ammunition att träna med. Och det priset tillfaller. Håller upp den. Eje Karlsson från Skepplanda Sportskyttar. Gratulerar! 250 stycken patroner från Superstar. Då är vi färdiga med första lottpotten här. Så kanske vi kan ställa undan den och så flyttar vi. Ja, gör vi så. Säg grattis till vinnarna. Så flyttar vi in så här då. Och så kör vi de individuella priserna. Och nu ska vi berätta lite grann vad ni kan vinna från Scandinavian Safe. Grattis säger vi till er två vinnare som har vunnit dessa 2 LED-slingor som är ypperliga att ha i sitt vapenskåp. Varför de är så bra är för att det är både ljus- och rörelsesensor på och de tänds därmed automatiskt när du öppnar ditt skåp. Så bra! Stort grattis säger vi! Hurra, hurra, hurra! Ja, från oss på Scandinavian Safe. Ja, alltså LED-belysning till vapenskåpet hemma. Värde 495 kronor. 2 stycken sådana lottar vi ut. Okay. Och vi drar väl... Ja, tycker vi jag. Vi håller väl momentumet upp här och drar den första vinnaren. Jag tar den översta här också. Här är väl den. Lönar sig ligga får Rickard läsa först så visar jag sen. Då säger vi grattis till Bo Håkan Edberg från Ludvika Skytteförening. Gratulerar! Du har alltså vunnit LED-belysning till ditt säkerhetsskåp från Scandinavian Safe. Och det här är alltså, har rörelsesensor och ljuskänslighetssensor så att det tänds automatiskt när man öppnar skåpet. Mycket fiffigt och praktiskt. Nästa vinnare av detta pris. Då gratulerar vi Mattias Gunnarsson från Försvarsutbildarna Västmanlands Skytteförening. Gratulerar! Får du också en sån här LED-belysning att sätta upp i ditt vapenskåp hemma. Bra! Då ska vi rulla vidare och nu har vi faktiskt lite smått och gott här från våra profilprodukter och lite annat. Vi har en ryggsäck från vår samarbetspartners 3M Peltor. Mm.
Och den kommer vi fylla på med lite profilprodukter. Och här gör vi så, eftersom vi har kört det här några varv nu så kan det bli så att det blir någon vinnare som kanske redan har tagit hem några sådana här priser. Så att vi kommer kontakta er och så får ni själva välja vilka produkter som ni efterfrågar. Nice. Kanske är dags för en ny vattenflaska eller så kanske ni har tappat bort handduken eller något sånt och vill ha en ny. Så då löser vi det helt enkelt. Och till det här då så får man även Sverigelotter. Och den första vinnaren som vi drar nu får ryggsäck. Tre stycken profilprodukter och fem stycken Sverigelotter från Folkspel. Wow. Så det är inte så tokigt faktiskt. Nej, det är vad många säger. Nej, så vi stoppar väl ner handen och drar den. Då stoppar vi ner handen. Här har vi. Ja, då gratulerar vi då Maria Johansson från Anderstorps skytteförening. Fem stycken Sverigelotter. Tre en peltor ryggsäck och tre stycken valfria profilprodukter från Svenska Skyddsportförbundet går till dig. Grattis! Och nästa här då. Nu är det tre stycken Sverigelotter. Lika många som jag har här. Och två profilprodukter. Är vi redo? Ja, vi är redo. Absolut. Då öppnar vi. Läser vi. Glenn Svensson från Värens Svartskruts och Sportskytteklubb. Gratulerar! Grattis! Skickar vi hem tre stycken Sverigelotter och två stycken profilprodukter till dig. Och så har vi det sista priset från den här pokalen. Och då är det då, för vika in den, två stycken Sverigelotter och en profilprodukt. Och vi skickar även med, som en liten bonus, ett sånt här vindskydd man kan ha för ansiktet när det blåser från Lapua. Slänger vi med också som en liten extra. Här är den lotten. Yes. Ska vi se. Och på den läser vi Isabella Freid från Aleholms skytteförening. Gratulerar. Skickar vi hem det här fina priset till dig. Och då är det klart. Då är det klart. Då tar vi en liten paus tycker jag innan vi kör den stora grejen. Vi häller ut dem. Tar vi en liten paus. Vi ska fylla på med lite vätska här. Och så kör vi snart igen. Ja. Äntligen är den här. Skyttesportappens träningsdagbok. En digital träningsdagbok särskilt anpassad för skyttar. Börja med att skapa din profil. Välj mellan privat, publik eller delad, till exempel med din tränare. Skapa inlägg och gör dina egna träningskategorier, till exempel match, teknik eller fysträning. Mata sedan in dina resultatserier, logga träningstiden och antalet skott du skjutit. Du kan välja mellan privat, publikt eller delat inlägg. Du kan också lägga till bilder, länkar och YouTube-videos. Dina publicerade inlägg listas sedan i bokförd datumordning. Interagera med andra skyttar genom att kommentera varandras inlägg. Med träningsdagboken kan du också följa dina vänner och favoritskyttar. Med träningsplaneringsfunktionen så kan du schemalägga och planera din träning och dina tävlingar. Du kan både skapa större block eller planera dag för dag. Med träningsdagbokens statistikfunktion kan du hålla koll på din egen utveckling. Jämför perioder, träningsmängd och fördelning. Träningsdagboken hittar du i den senaste versionen av Skyttesport-appen som du laddar hem helt gratis från Google Play och App Store. Yes! We're back! Ja, välkomna tillbaka då för den här lilla korta pausen. Nu ska vi då ta de första priserna. Och de här priserna tillfaller då lagets förening. Och då kan man då vinna 2000 stycken 22-kalibriga patroner från Lapua. Det kommer en liten bild där så ni ser vad det är för någonting. Som vi, och det här kommer vi då kontakta er vinnare och lösa så att ni får en bra logistik, för det kan ju vara väldigt spritt runt om i landet vart det här ska skickas och så. Ja. Så att vi kontaktar er om hur vi löser det. Ska vi dra? Jag tycker det. Ja, nu får du köra. Ja. Här är översta, som alltid. ASF Annedal, Ängelholms skytteförening. Ängelholms skytteförening. Grattis. Har vunnit ammunition från Lapua. Gratulerar. Två till
vi ska dra. Två vinnare till. Ta en i mitten. Aha. Ska vi se. Drar vi en från djupet där. Här har vi en. Och då har vi Garpenberg. Garpenbergs jaktskytteklubb. Gratulerar! Också ammunition från Lapua till er förening. Och så har vi den sista. Har vi en längst ner. Ja. Källan har vi där. Det är spännande här. Gräsmark seniorer. Gräsmarks skytteförening. Grattis! Grattis. Kul! Härligt. Då har vi kårat alla vinnare. Bra jobbat! Ja, Alex får också här. Han står här och gör ett utmärkt jobb bakom kameran. Precis. Ser till att allt flyter på. Och att vi får mycket roliga bloopers som kommer efter programmet att klippa in. Ja, med det här avklarat så är det inte så mycket mer att säga än att vi önskar alla en... kul sommar. Ja, en härlig skyttesommar. En glad midsommar. Mm. Och håll koll på vår hemsida skyttsport.se, våra sociala medier för att hålla er uppdaterade. Det kommer ha lite semester under juli, men annars så kommer det rulla på i flödena där, så missa ingenting från Svenska Skyttesportförbundet. Nej. Ja. Ja. Något mer, vill du säga? Ha kul. Ha kul. Och skjut skarpt. Mycket. Ja. Hej. Hej. Och totalt så Och totalt. Det här skulle vara vårt. Herregud. Vad har du i din vattenflaska egentligen? Och ner på golvet. Man lär sig många sånger. Och den här aktiviteten arrangerar vi alltså i vår skyttsportapp mellan den 5 maj till den 9 juni. Mm. Nej. 15 maj var det då. Ja. Potato, potato. Nej, vad fan var det för datum vi arrangerade? Ja. Kan jag kolla? Ja. 5 maj till 9 juni. Nej, 9 maj till 5 juni var det. Badabow. Du. Badabow. Vi kör den till. Ba-ba-ra-ba. Vi tar den till ba-ba-ra-ba. Jag har tappat tråden. Ja. Håll upp. Ja, den där. Du. Ja, just det ja. Ja. Ska vi se. Skulle man bli förvånad? Ett paraply. Hallå? Du pratar lite i din mick. Jag pratar lite i min mick. Eller menar vissa föreningar var ju... Antal föreningar som har rapporterat. 42 stycken. Ja, det blir inte roligare än så här. Nej. Ska vi inte spela in några bloopers då på skoj? Ja, vad ska vi ha på skoj då? Hon körde när du var nere i källaren. Jag satte på kameran utan att hon visste om det. Mm-hmm. Hon stod här och repeterade för sig själv. Jag fick alla bloopers. Ja.